Och så kommer dagens äventyr fortsätta och den här gången blir äventyr ut på. Yay! Lite hästridning och I'm kind of red. I'm like a lobster. Nej, nu ska vi ut och rida snart och det här är alla hästar. Jag hoppas jag får den som är närmast döden och slöjas snällast. Because I'm a little bit afraid of the horses. Yay! It's so nice here. Go Cappadonian. Så sitter jag på en häst och guppar lite. Yay! Nej, inget bakom mig. We're all going. It's so funny! Malin! We gotta do this soon. Alright, here comes poop. I'll film that. Who the fuck is John Wayne? John Wayne hade inte den här utsikten. Evet. Is it like supposed to play this? Yeah, this şöyle. John Wayne. I like that word. Shorty boyle and tabi abi.